Veckans avsnitt presenteras av Gärle Åkeri och Gärle Klippstuga. Hej och välkomna! Hej hej! Avsnitt 16. Och idag är det fint väder. Strålande. Och du hade någon idé idag? Ja, det var ju musikvideo sa vi senast. Ja, just det. Ja. Det var det. Och jag hörde det att schlagerkungen Fredrik Kempe har ju skrivit en låt. Så du har fått en låt av Fredrik Kempe? Ja, det har jag. Det är inte dåligt. Ja, visst, jag visste. Han ringde mig och sa, ja. Du Niklas, jag skriver en låt till dig. Oj, oj. Ja. Men sen så tänkte jag även, jag skulle vilja göra ett avsnitt om dig. Om mig? Om dig, ja. Ja. Det är du faktiskt värd nu. Ja. Ja, för du kämpar så och gör så fint jobb här. Så jag vill verkligen göra ett avsnitt om dig. Det är de du ska tänka på som tittar på det här. Ja, just det. Ja, men de blir nog glada också. Stackars tittare. Men... Ja, men jag tror det kommer slå rekord nu. Ja, okej. Okay. Mm. Mm. Ja, det passar ju bra då om du nu insisterar på att göra någon sorts kortare variant av mig. För vi sitter ju vid ett ställe idag som gjorde att jag började engagera mig. Så pass. Ja, det ni ser bakom mig är ju en dålig utveckling av bygden, måste jag säga. Mm. Det är en skolan som är nedlagd 2002 ungefär där. Så att sen dess har det egentligen bara pekat spik rakt uppåt i kurvorna. Men det var så jag började engagera mig. Här hos mig, där hos alla... Mitt engagemang för bygden började då redan runt 89-90. Började träna mina systrar i fotboll på Lyckevallen. Sen har det gått vidare via fotbollsskolan, började 94. Det var 20-årsjubileum nu. Sen har jag varit ledare och spelare i diverse divisioner. Nära, nära mig. Nära, nära mig. Så ett frö och låt det växa. Nära, nära mig. Det var som högst upp i division 4 så var jag med det som alltid allo och höll koll på både spelare, ledare och mot sådana lag. Så då var det mycket att göra. Nu är sexan har inte den tiden att vara med kring träningar, men jag är med så pass att jag kallar domare och lag och ser så gott som alla matcher som de spelar hemma som borta. Våga tro. När man fick barn så kom ju då frågan om man inte ville engagera sig politiskt. Det började dels med då att Axbergshammars skola lades ner och dels fanns det inga förskoleplatser här ute heller då. Så mina egna barn var inne i Varberga, Gärsta. Men det tyckte man ju inte var så bra. Man ville ju gärna att de ska på hemmaplan så att skolan sen får växa. Så att då började tankarna födas kring en förskola. Och det tog några år innan den blev färdig, men det var en riktig glädje att få inviga den. Glädjetårarna nästan kom av lycka, men efter alla möten man har suttit på så blev den äntligen klar. Och skolan har blivit påbyggd i två etapper, både syslöjdssalen i den norra delen och i de här klassrummen i den södra delen. Så nu är nästa mål att få till ett tillagningskök, slippa transporterna från Lillån, att maten lagas här ute. En modern restaurang påkopplad som är ljuddämpade för barnens skull. Och det är mycket svenska produkter, där vi sett den här studiecirkeln vi har. Så det blir nästa mål och jobbet efter nu när förskolan står klar. Förtroendevald blev tack vare att bygden kryssade in mig. Jag blev inkryssad tack vare att man visar på handlingskraft, att saker sker. Det finns alltid någonting att hitta på, så det kommer bli mer saker som händer här omkring. Så. Där såg ni. Det blir väl det minst visade avsnittet och delade någonsin säkert. Nej, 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 det tror jag inte. Ja, nej, jag tycker det blev bra. Ja. Mm. Jaha, och nästa vecka. Jag har fått mejl från Gärle. Ja. Hållbara Gärle. De vill att vi kommer upp och hälsar på. Då gör vi ju sådär såklart. Men du skulle tipsa om någon grej som händer inom kort har jag hört. Det stämmer. På tisdag klockan 18.30 i kapellet. Då kommer vi vara där och visa upp alla avsnitt vi har gjort hittills. Plus lite extra material kanske. Vi kommer att bjuda på några klipp från det sista avsnittet.
av bygde-tv. Där det hände en ganska oväntad sak faktiskt. Nu bygger han upp cliffhanger här. Ja, du, jag säger inte mer. Ja, men då får vi tacka för oss. Ja, absolut. Här sitter jag halvsover. Ja, men det är klart, det sitter en skön stol. Du har haft fullt upp nu. Ja, sist att vi halvsov mitt i natten framför gympasalen. Nu sitter vi och solar här istället. Så att, ja, det är underbart. 17 kommer efter 16. Det kör vi på. Det har vi lärt oss. Mm. Mot Gäle. Mot Gäle, så ses vi nästa vecka. Det gör vi. Tack så mycket.